I den här uppgiften så ska jag lösa de här tre ekvationerna. Jag börjar med den första ekvationen och tittar. Och börjar med att flytta över 15 i kvadrat på högersidan. Så då får jag 2 stycken x inom parentes i kvadrat. Är lika med 17 i kvadrat subtraherat med 15 i kvadrat. Det är detsamma som 64. Sådär. Sedan så tar jag och beräknar den här parentesen. Det blir 4 stycken x i kvadrat som blir då 64. Jag dividerar med 4 så får jag att x i kvadrat är lika med 16. Och så sen då när jag tar roten ur på båda sidor här så får jag då att x är lika med plus eller minus 4. Så x1 kan vara antingen plus 4 eller x2 som är minus 4 då. I B-uppgiften så tar jag och flyttar över 3x på högersidan. Så då får jag att 0 är lika med x i kvadrat minus 3 stycken x. Sedan faktoriserar jag ut ett x. Så får jag att 0 är lika med x parentes x minus 3. Sådär. Och det här blir ju 0 när antingen x är 0. För då blir allt 0. Eller när parentesen är 0 och det är när x är lika med 3. Så här har jag mina två lösningar. En andra grads ekvation har alltid 2 stycken lösningar. De kan vara identiska men det finns 2 lösningar. Ibland så kan det saknas lösningar men som maximalt så är det 2 lösningar. Det kan alltså finnas 2 lösningar. Det kan finnas en dubbellösning, en lösning. Brukar man ibland kalla för dubbelrot. Eller så saknas lösning helt och då finns det ingen lösning. Men det finns aldrig mer än 2. Till den här sista uppgiften då så tar jag och subtraherar en tredjedel på båda sidor. Så då får jag 4 parentes x minus 1 i kvadrat lika med 7 stycken niondelar subtraherat med. Och om jag gör om en tredjedel till niondelar så får jag 3 stycken niondelar. Sådär. 7 niondelar minus 3 niondelar, det är 4 niondelar här. 4 dividerat med 9. Och här har jag då 4 parentes x minus 1 slut parentes upphöjt till 2. Det jag gör sen är att jag dividerar båda sidor med 4. Då får jag x minus 1 i kvadrat lika med en fjärdedel. Förlåt, en niondel ska det vara naturligtvis. För 4 niondelar dividerat med 4 är en niondel. Sedan så tar jag och tar roten ur på båda sidor. Så får jag x minus 1 på den sidan. Och på den här sidan så får jag plus eller minus. Och så sen får jag en niondel. Roten ur en niondel är en tredjedel. Så jag får x minus 1 är lika med en tredjedel. Eller så får jag x minus 1 är lika med minus en tredjedel. Och sedan så flyttar jag över en minus 1 på andra sidan och då blir det en plus 1. Så jag får att x är lika med en tredjedel plus 1 som är då 4 tredjedelar. Eller så får jag att x är lika med minus en tredjedel plus 1. Och 1 är detsamma som 3 tredjedelar. Så jag får 3 tredjedelar minus en tredjedel som då är 2 tredjedelar. Så där har jag svaret på min C-uppgift.